Oj! Här har vi dem, fanbärarna! Yay! Tjena! Tjena! Hur känns detta då? Superkul! Ja, faktiskt. Men fantastiskt, alltså det här är en jätteära. Det är nog en av de saker som man ser fram emot som mest som paralympier är faktiskt att få äran att någon gång bära inflaggan. Det känns jättekul. Och att få göra det med Stefan. Ja. Jag kan bara instämma vad Helene säger här. Det är svinkul liksom. Det är bland det. Det är nog nästan större än själva paralympisk guldet. Det är inte många som får uppleva det här liksom. Så. Är det så det känns? Ja, men lite. Det är en väldigt ärofylld upplevelse. Så jag är jätteglad och jättetacksam liksom. Och väldigt, väldigt känslosam när Ines ringde faktiskt där och berättade så. Jag är glad. Helene, vad tänkte du när Ines ringde och berättade att det är du som kommer få gå in med fanan? Nej, alltså det är ju jättestort. Alltså det är ju en ära att få representera Sverige vid ett paralympiskt bara alltså rent tävlingsmässigt. Men sen också att faktiskt få bära in den svenska fanan är ju... Nej, alltså det är jättestort. Jag är också jätteglad och tacksam för det. Och som sagt, det är någonting som man ser... Och har någonstans velat hela sin idrottskarriär. Har liksom varit ett av de här drömgrejerna. Ja. Skriva in sig i den paralympiska historien blir det ju på ett vis. Faktiskt. Och sen just det där att det är dubbla som får gå den här gången, så det blir extra roligt. Liksom. Så jag är självklart jätteglad att det är jag och Helene. Du blev inte besviken då när du hörde att det var Helene? Lite. Nej, absolut. Omtagning på den här. Ja, men det är självklart jättekul liksom. Det är någon som man har känt väldigt länge nu också och varit med i sängarna liksom. Så det är jättekul att det var just vi två som fick den äran. Jaha, sist då. Hur tror ni det kommer kännas att stå där precis innan invigningen? Mäktigt. Ja. Nervöst. Ja, mäktigt och nervöst. Jag tror vi kan summera det rätt bra faktiskt.